Jag börjar med lag Syd. På den första rösten står det Katarina. På den andra rösten står det Josefina. Och på den tredje rösten står det Josefina. På den här rösten står det Cruz. Raymond. Då är det alltså en på dig, Raymond. Två på dig, Josefina. En på dig, Katarina. Och en på dig, Cruz. På den här rösten står det Cruz. På nästa röst står det Cruz. Då är det så här, Cruz, att om det står Cruz på nästa röst så är det du som lämnar. Ja. Och på den här rösten står det Cruz. Jag läser den sista. Står det också Cruz på? Hur känns det här? Ja, det känns lite väntat faktiskt. Surt såklart eftersom jag ville fortsätta köra. Varför var det väntat? Ja, det finns ju fyra i det här laget som definitivt inte tycker om mig. Jag är besviken. Mm. Vi kan sitta kvar så länge, Cruz. Så ska vi räkna i lag Nord och titta på hur ni har röstat. Då har vi ju till att börja med två stycken svarta röster. Jag kontrollerar bara att det står Janni på dem. Och den står Janni på. På den här rösten läser jag Jonas. På den här rösten läser jag Janni. Då är ju så att det är tre röster på dig, Janni. Det är en på dig, Jonas. På den här rösten läser jag Jonas. På nästa röst läser jag Jonas. På den näst sista rösten Jonas. Ja, då är det så här, Jonas. Om det står Jonas på nästa lapp så är det du som lämnar. På den här rösten står det Jonas. Ja. Känns det här, Jonas? Det känns jättetråkigt. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker jag har gjort allt. Jag har varit med och vunnit 7 tävlingar. Så att tävlingarna spelade tydligen inte så stor roll. Men jag tror att det är ett stort hot. Det är nog bra timing att ta ut med här om de ska vinna någon immunitetstävling. Ja, då är det alltså Cruz i lag Syd som ska lämna. Och det är Jonas i lag Nord. Vi kan komma fram. Då är den sista sak jag vill att ni gör. Ni ska ge någon i ert lag en svart hand som kommer innebära att den får en extra röst på sig i nästa öro den hamnar i. Såklart så var jag besviken och jag vill ju fortsätta, men Raymond och jag kommer inte överens alls. Han har varit mycket på mig och inte varit så snäll, tycker jag. Det blev som det blev bara. Jag vet ju att en tar dem en komplimang, så du får den, Ragna.
Ja, Cruz och Jonas. Ert äventyr är över. Så ni kan ta den vägen ut. Tack, Anders. Tack.